Hejsan allesammans och välkomna till en ny onsdagsuppdatering. Idag ska vi kolla var hon tjejen här har att säga till oss. Jag vet inte vad hon hette. Vad heter hon? Jag vet inte. Jag har så glömt Emma heter hon. Jag glömde vad hon heter. Typ Sveriges simplaste namn. Ja, Emma och Sonja heter hon. Andra tjejen står inget namn över henne. Men grejen är väl att Sonja här tycker att Emma ska skaffa sig en häst helt enkelt. Yes, för att sist vi hjälpte Emma så var hon jätteglad när hon fick rida med oss, tydligen. Ja, alltså det här var ju jättelänge sedan vi gjorde uppdrag med henne. Det var ju när gård öppnades. Men att jag minns i alla fall att hon red med oss och hon lät wiii, så här, det minns jag. Ja. Så att Sonja här som man plockar skräp i Vejlöjlskogarna med tycker att Emma ska ha en egen häst. Ja, så tydligen ska vi hjälpa Emma med att hitta en häst, en bra häst. Precis. Så, let's go. Yes, vill du vara Emma? Det kan jag vara. Tack och lov att ni är här. Jag står inför det största beslutet i mitt liv. Och Sonja här är inte till någon hjälp. Okej. Okay. Då var det dags igen. Jag har finkammat Jorvik efter en perfekta part. Någon som älskar promenader genom skogen i månljuset och som skrattar åt mina skämt. Någon spontan och fri. Men också ansvarsfull. Någon ska få mitt hjärta att banka. Ni förstår väl? Ja, jag förstår precis. Nej. Nej, jag tar jag är så dryg. Gör du det? Kan ni hjälpa mig att hitta min drömhäst? Jag har jobbat övertid åt Karin på Gyllenbladstallet i flera månader och har äntligen sparat ihop tillräckligt för att köpa en helt egen häst. Jag är inte kräsen. Alla raser är fantastiska på sitt eget sätt. Eller hur? Jag vill bara ha det där speciella bandet. Jag vill ha det som Sonja och Kasper har. Men oavsett hur många hästprofiler jag går igenom på nätet så hittar jag inte den rätta. Men det är ju som jag sa, Emma. Du måste träffa hästarna på riktigt. Du kommer inte känna något band genom telefonen. Jag måste bara säga vilken fin detalj att Sonja har fräknar. Det tänkte jag inte på. Men Emma har nagellack. Ja, det har hon. Jag bara tänkte att det hade varit kul att ha fräknar på sin karaktär. Ja. Jag vet. Men tänk om jag träffar den perfekta hästen och han inte känner likadant för mig. Titta nu. Ja. Jag har en tävling som jag måste förbereda mig för. Jag gav dig en lista på några fina hästar i området. Kanske Linda och Zoe kan ge dig skjuts för att kolla in dem. Ja, vi ska ge dig skjuts samtidigt. Verkligen! Linda, Zoe, gör ni detta åt mig? Har vi något val? Ja, precis. Jag är redan på min häst. Do I have a choice? Ska vi låta dem låta wiii? Ja. Ja, wiii! Wiii! Ja, i alla fall. Vad sa du? Sonja ses till uppdaterad och så som vi ska till Fege, jag tänkte vi tar transport istället. Jaha, ska vi till Fege? Ja, vi tar transport istället, vad roligt. Ja, wee, ja. Se wee. Jag bara sprang mot cirkeln, jag tänkte inte ens på vad vi skulle. Nej, jag med, alltså, jag stack ju dit liksom. Så här, bara, är det vi ska? Bara, nej, Fege, vi tar transport. Så vi gör transporten. Som ni hör säger hon wee. Oi, hon gillar det med transport. Oi. Men ska man få se när hon provrider och sådär? Det hade ju varit nice. Fast det tar ju himla lång tid alltså. Ja, det får vi se. Jag har dock glömt en sak så jag måste titta i min väska. Här står den här. Jag hade glömt mitt husdjur. Det är en ny färg på en klydde. Var? Där! Jag bara var? Var? Var är häst? Åh, jag tänkte prata med Felicity. Där är hon. Galopperande jag bara, what? Vilken rusning. Tänk om jag istället för att köpa en egen häst kunde rida med er överallt. Nej, tack. Jag kan ha som ett husdjur i sadelväskan, fast större. Nej, Emma. Du klarar det här. Du är en djärv, vacker och självständig ung kvinna. Du förtjänar att rida på en egen häst. Du är en smart klidde. Titta, där stallförståndaren Felicity. Hon kan säkert hjälpa oss. Nej. Ja, okej. Hej Emma. Sonja har berättat allt. Berättat att du vill köpa din första häst. Jag är så stolt över dig. Det stämmer. Jag letar verkligen efter en själsfrände.
Har du den perfekta hästen åt mig? Det är mycket att leva upp till för en häst. Jag tror inte på kärlek i första ögon. Han är så vacker. Jag ser att du har hittat Clyde. Han är lite av en buse, men... Jag tar honom. Lugna ner dig lite, Emma. Du kanske vill ta med honom på en provtur. Lära känna honom först. Vågar jag? Han är bra majestätisk. Så är Linda, följer ni med mig? Aldrig heller. Åh, du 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 du. Oj, hörde du ljudet? Bling. Vad tog du vägen nu då? Du slutar prata. Vilken imponerande gång åt. Ja, men jag hade någon som behövde attention. Så, nu är jag också här. Bling. Den är lite björnmagen. Är det ny utrustning till den också? Nej, den tror jag är gammal. Han är väldigt bestämd, eller hur? Men färgen på kryddan är ny, tror jag. Mm. Jag har ju min krydda från appen, så jag vet faktiskt. Jag tror det man kunde köpa en svart klydde, men den var inte så här brun, brunaktig. Alltså jag gillar ju hans markering i mulen, näsan, huvudet. Och som ni ser, jag och Linda rider på mustanger. Jag ska prova att hoppa över det där hindret. Okej, gör det. Oj, det var en tvär. Jag hoppar rätt igen. Ja, det var en tvär kurva. Jag och Linda tänkte att vi skulle ha nya hästar idag som vi inte har haft i en onsdagsuppdatering. Och vi pratade inte om det, vi pratade bara om att vi skulle ta nya hästar. Mm. Och så väljer jag bägge mustanger. Ja. Ja, men lite illa. Jag förstår det så snyggt. Oj. Ska hon kräkas här? Nej, please. Är det en ny utrustning den har också? Ja, men det sa ju du förut, jag sa nej. Ja. Jag kan både ta tillbaka honom till Felicity. Jag är faktiskt trött idag. Ja, det är jag med. Kan man rida före henne? Eller blir det fel alltså, då? Jag vet inte. Jag har hon till höger och jag till vänster. Ja. Right. Man skulle nog ta höger. Åh nej. Vi får rida runt igen. Nej. Jo, för det är röd pil. Jag kunde ta dem på detta hållet. Nej, jag vågar inte. Okej, så... Jag vill inte ta om den här ritten. Vi väntar på Linda. Tja. Så, vad tyckte du om vår vän Clyde? Klagnägga förväntas väl. Eller någonting. Han är en omisskännlig spjuveraktig tjusning. Jag älskar bläsen. Men jag är ledsen, gubben. Det är inte du. Det är jag. Jag är inte redo för så mycket häst. Okej. Tack Linda och Zoe. Hoppas ni inte har något emot att vara tredje hjulet på min provridtur. Jag blev bara nervös kring nya hästar. Det förstår ni väl. Mm-hmm. Nästa häst på Sonjas lista finns på Birks lantgård. Oh! Det är gården som Kirsti Grisvold tog över. Grisvold. Ja, Grisvold. Jag älskar henne. Ända sedan Dewdrop. Eller, va? Dewdrop. Ja, fler spelarläger, så har jag hjälpt henne på hennes virtuella gård varje dag. Hon är på nätet så mycket att jag undrar om hon har tid för sina riktiga gård. Jag tror hon sa något om att adoptera ett par mustanger. Mustanger är min favoritras! Jag vet. Jag sa att jag älskar alla raser lika mycket, men mustanger bara mer min typ av häst. Vi sticker och kollar in dem. Mustangen som vi rider på kolla. Ja. Oj! Oj, jag gillar också att det är bokstäver så här efter det. Precis. Birks lantgård, dit tar vi transport. Ja, det var längst upp. Ja, hon fick väl en transport när hon flyttade dit. Då ska vi se. Oj. Okej. Shit, vad här var folk. Ja. Fram med mustangerna. Det är hästköpardags. Titta, där är Kirsti. Eller Kirsti. Jag tänkte bara på hon från Idol. Gud.
jag ser på Idol. Så, du vill adoptera en häst, Emma? Så glad jag blir. Jag kan inte tänka mig en bättre människa för den speciella kompisen. Förbered pappersarbetet, för jag är här för att skriva under. Jag kan inte tro det. En helt egen Mustang. Mustang? Det är inte en Mustang jag vill sälja. Oh. Men på nätet nämnde du att du precis har skaffat ett par Mustanger. Det gjorde jag. Men det Mustanger är bara för. Det dröjer ett par år innan någon av dem går att rida. Nej, hästen som behöver ett hem är den här lilla damen. Åh! Den är ny färg. Nej, men den är smutsig. Den är skitig. Jag vet inte. Det är väl den nya... Det är väl den nya... Ja, Shintik. Shintik att det är nu. Men den är så levig. Ja, smutsig är den. Ja, det är hon. Jag kallar henne Mudskipper. För hon ser ut som att hon har krälat ett ur en pöl. Skipper, så förkortning. Ja, nej. Hon borde snarare heta Muddy. Hugh från räddningsranchen hittade henne i Pona. Hon är en tjycke-tycke pony. Kintyck-nung-nullu-pony. Är inte kin-vildhästar? Jag tänker bara så här kin. Rasen har fått sitt namn från den vilda populationen i Virginia och Maryland. Men nu för tiden är det flesta tjycke-tycke-tama. Mudskipper är här... Mudskipper här är definitivt sadelträn. Han är inte vild utan bara lämnad åt elementen. Stackaren. Men med lite kärlek och omtanke så blir hon uppvisningsklar på någon tid. Ja, då var då! Uppvisningsklar? Det verkar lite optimistisk. Så ska jag ändå ta fram pappersarbetet. Ta inte det här på fäset, men jag letar efter en partner. Inte ett projekt. Gör de mig till ett monster? Inte alls. Att adoptera en räddad häst är ett stort ansvar. Det passar inte alla. Jag skulle föredra om hon hamnade hos en ryttare som du som får henne att känna sig speciell. Men i värsta fall har jag en annan intresserad som jag kan ringa. Innan vi går så undrar jag en sak till. Självklart. Kan vi krama dina Mustang-bebisar? Krama på! Oh, gud. Och så hoppar vi av med hennes. Ja, okej. Okay. Den var jättesöt! Jag fick klappa vad jag tyckte. Undrar, jag lovar säkert att vi kommer tillbaka till den här tjicke-tjicke-tjicke-hästen. Alldeles säkert. Gosat med föl, ett av två. Jag snurrade helt åt sidan. Ja, jag med. Ska vi gå fram och klappa han också nu, eller hon? Kan vi det ens? Ja, jag vill klappa på den! Jag är smutsig! Luktar bajs. Jag ska säga, åh, hela mitt spel. Så tack, blinkar. Jag tycker synd om stackars lilla Mudskipper. Men när jag blundar och föreställer mig min drömhäst så är det definitivt inte en lerig poddning. Jag vill inte bara nöja mig, dessutom är jag säker på att Skippers själsfrände finns där ute någonstans. Eller hur? Man köper en, hon vill inte köpa en häst för att den är smutsig. Ja, men du ska ju inte handla hästen för att borsta den och grejer. Då blir den ju ren, alltså du får vara, ursäkta. Ja du. Det finns en till häst på Sannes lista. Silvermane Seraphim. En häst med sådana måste vara helt fantastisk. Jag ser det framför mig. Hon svassar fram. Jag har ett modellansikte med tumblick. Lampor som blinkar. Vi har påsmatchande kläder från Franciscas Iron Saddle. Mitt huvud är dressyr som medvecka fast med hästar. Bara häng med. Angenämt, chauffören. Vi ska till Silverglade. Lyxigt. Jaha. Var är hästen? Här är hästen. Jag ringer hem. Så lyxigt har du. För tillfället. Åh gud, alltså mitt spel blinkar till jättemycket här. Ja. Jag gillar inte Björks, hej då. Nej, men den har hänt för mig några andra gånger också. Men undrar om det är typ en liten bugg efter föl-grejen. Men det måste du vara. Och ja, som ni då ser så bor jag här. Jag har haft en buse på mitt konto som tyckte att jag behövde flytta. Och den är busen inte jag, för den som undrar. Det är inte Linda för en gångs skull. Så jag har flyttat. Ja. Jag blir lika chockad varje gång hon wear när jag hoppar. Vi ska nu till paddocken. Nej, ridhuset. Nej, ridhuset där. Wee!
Dun-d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 un. Åh, men vi har sett Pirates of the Caribbean. Åh. Here is the horse. Oh, what is this horse? Den Concorde, tänkte jag säga. Connemara. En Concorde, jag ser inte ens Connemara. Den är på andra sidan. Den är... Nej, det är någon på andra sidan. Jaha. Jaha, där. Okej. Okay. Okej, okay, Linda, så. Jag är rädd att träffa Silvermane Seraphim. Känner du inte lukten av ödet? Nej. Nej. Jag bara trycker på annat folk. Jag hade för sent för mig att springa hem och byta om. Jag vill inte ge ett dåligt första intryck. Kom igen, skärp dig, Emma. Den toppen är superfin. Hästar älskar den. Bara var dig själv. Men tänk om mig själv inte är bra nog. Alltså jag blir så här. Ursäkta mig. Jag är här för att köpa en häst. Jag hörde... Titta! Här kommer hon! Oj! Oj! Det var inte Connemaran. Oj, oj. Så läser jag med... Det var nu en herre där. Är jag. Oj! Är det där? Silvermane Seraphim. Rykten är sanna. Hon är tillbaka på marknaden. Vilka är det personer? Ja, du. Ja. Vad skulle jag inte ge för att rida på en sådan häst? Ja, kör på. Ja, ja, ja. Så du är intresserad av att köpa Silvermane Seraphim? Coolt! Vill du ta en ritur med henne? Nej, helst inte. Om jag vill. Helst inte om jag vill. Zoe, Linda, ni följer med va? Jag klarar inte den här utan min andra pilot. Yep, sure. Sure thing. Det var lite intressant att de la till nya NPC:er där i här. Det där var ju helt nya. Jag tänkte mig för vad är detta för kolla, men ja. Du är lika ängelig som ditt namn, Silvermane Seraphim. Men ja, det var lite kul faktiskt. Sväng! Snart kommer jag fråga igen om den är utrustning hästen på sig. Men tränsen känner du den igen? Ja. Men inte på braket. Nähä, hallå! Vart ska du? Oj, hästen var galen, Linda. Oj, jag är så långt framför min häst, jag vet inte. Jaha. Hästen är jättegalen. Vad håller den på med? Den springer som en dåre. Eller sprang. Jag tror att hon kommer vilja ha den här hästen. Nej, den är nog för mycket häst. Nu ska vi se när det flyger över det där hindret. Jag undrar om jag ligger lite för långt framme i... Mm, det gör du nu. In the history. Känns som du gör det. Ja, jag tänkte ta... Nej, just det. Man kan ta genvägarna för att man ska ta pilarna. Mm-hmm. Jag vill också gärna ta det genvägen. Mm. Nu blev jag av med henne för jag glider hade man. Åh, oh, gud. Stenar och träd. Wee! Nej, frågetecken. Wee! Ja, wee. Oj, vi ska ner här. Jag har fastnat för länge sedan. Hästen vill inte hoppa med henne. Nej. Den vägrar, det är sånt du inte ser för att... Nej. Du borde sakta in lite. Nej, men jag är långt framför min häst. Nu ska vi se. Jag tror jag är långt. Där är du. Okej, här kommer hon. Nu ska vi se vad som händer. Jo, men schabraket kan man köpa. Ja, det kan man sagt. Eller få. Varför sagt du det inför? Jag undrar om det. Du försvann. Ja. Ut med i form, Emma. Du hanterar henne väl. Jag tror att du är som gjord för att rida på den här hästen. Ja, hon är ganska fantastisk. Lite tveksam vid hoppen, men... Rider du dressyr? Jag har funderat på det, men jag gillar hoppning mer. Jag har alltid velat hålla på med fälttävlan. Jag förstår. Om det är så du känner. Vadå? Det är bara att, det är att du hittar ingen bättre dressyrhäst än Silvermane Seraphim. Och du har uppenbarligen talang för att rida dressyr. Fälttävlan kan vänta. Kasta inte bort en sån här chans, Emma. Du är hemma på arenan. Vad tycker ni, Linda och Zoe? Åh, herregud.
Hon verkar vara en perfekt häst. Skulle du verkligen kunna ge upp hoppningen? Jag ska nu ta ge upp hoppningen. Ja, det låter. Hoppa, varför ska hon köpa? Ja. När du lägger fram det så där, så är svaret uppenbart. Det är inte rätt häst för mig. Ledsen Silvermane Seraphim. Ditt namn är grymt och du är den vackraste vare sig jag någonsin har sett. Men jag kan inte ta med dig hem. Det är som att du är en ballerina och jag är proffsbrottare. Det skulle aldrig fungera. Jag antar att det betyder adjö. Snyggt. Jaha, var ska vi denna gången? Jag tror det var den sista. Ja. Tror det. Oj, det var den sista hästen på listan. Det verkar som att det är kört för mig. Jag kanske bara ska ge upp min ryttardröm och spendera mina besparningar på katter istället. Ja, det låter bra. Köp nio katter! Jag kan köpa 1000 katter för samma pris som en häst och ändå ha tillräckligt mycket kvar till garn för att stickas med sadlar till dem. Så... Titta, här kommer Sonja. Vad ska jag säga till henne? Jag sviker henne verkligen. Emma, har ditt ansikte gått sönder? Jag tror jag har sett dig. Aldrig sett dig när du inte ler. Ledsen Sonja, jag försökte, men jag tror inte det finns någon häst på mig i Jorvik. Jag ger upp. Emma, din knäppis. Det är Jorvik. Men finns en häst för alla? Inte för mig. Jag har besökt alla hästar på din lista. Den första hästen, Clyde, var bara för stor. Den andra hästen, Mad Skipper, var för smutsig. Och Silvermane Seraphim var fantastisk, men ingen hopphäst. Vänta lite. Vad var problemet med häst nummer 2? Kinnedblö. Hon var så lerig. Visst, hon hade väldigt älskvärda ögon och såg ut som en hopphäst. Inte att hon var ryckig, utan att hon verkligen verkar gilla att hoppa och... Ja, vilka knäppis jag är. Det var ju det jag sa. Jag blev så distraherad av söta mustangbebisar och lite lera att jag såg skönhet, att jag inte såg skönheten precis framför mig. Jag måste berätta för Mad Skipper hur jag känner innan det är för sig. Jag följer med. Kasper och jag möter er där. Vi tar transport! Tillbaka då! Det är nog det roligaste med hela den här grejen. Ja, helt klart. Du ser, jag funderade ju på att ta en tandlägg när man hoppar så. Ja, det hade ju varit något. Alltså, vi kommer bli av med henne sånt så. Vi kommer nog bli av med henne så fort vi går ut transporten. Ja. Ja. Japp, så never mind. Kan man inte bara du sätta upp min häst igen? Jaha, då har vi den lera hästen alltså. Mm. Oh nej! Ja, men det. Jag hoppas bara att vi inte... Åh nej, vi kom för sent. Kirsty säljer min själsfrände till fel människa. Du känner inte igen människan? Ja, han har inte sett för det var en massa folk i vägen. Det är inte för sent, Emma. Du är ingen som är uppe första taget. Gå dit och berätta för ponnyerna hur du känner. Du har rätt! Vill du Junior Buttergood ta den här ponnyn? Älskar han innan du har lust. Det är han. Mm. Jag har en hage lite här. Kan vi skynda på lite? Tyvärr går snart ner och pappa var. Du försvinner lite. Jaha, jag håller oss klart. om det finns några invändningar med makten som givits till mig av räddningsarrangen, så förklarar jag er härmed. Stoppa adoptionen! Jag måste tacka kort för det här. Emma! Och ja, som Linda sa, om det är så att jag försvinner lite i hennes video, för jag har hört att hon har gjort det ibland hos mig med. Och jag tror det har med, vi sitter på Discord och pratar, så jag tror det är däremellan det kattar lite. Så vi får se lite där. Det kommer inte att bli enkelt, Maddy. Du är en enda röra och det är jag med. Men vi kommer att jobba på det varje dag, för det vi har tillsammans är värt det. Det får mig att vilja bli en bättre ryttare. Så vad säger du, Maddy? Vill du ta detta galna steget med mig och bli min enda häst? Sann kärlek lockar alltid fram en tår i mitt öga. Ska du sälja den där ponnyn till mig eller inte? Nej, det ska hon inte. Knorr, knorr, varför är han en gris? Knorr, knorr! Jag tänker på en gris. Ja. Du kommer ångra dagen du satte dig med genom Buttergood, Emma, unga Emma. Oh, Mad Skipper. Jag vill sadla dig och rida till Jorviks alla 4 hörn, men först. Så, Linda, kan ni hjälpa mig att borsta henne ordentligt? För hon är riktigt smutsig. Jag menar, hon skulle kunna lära en gris.
Men vadå, ska hon inte provrida henne? Hon bara, så nu har jag henne. Och han drog ovanligt snabbt. Vart är borsten man ska borsta med, va? I ryktborsten när han får hörbollen. Jaha, där. Ja, titta på så. Vänta, det där var så ny färg. Den var så ny färg. För den som finns på sydhuvan är mer rosa i pälsen. Vilken vacker tjej. Jag känner knappt igen henne. Har du inte lärt dig något, Kirsti? Sann skönhet finns på insidan. Åh, jag medade inte. Jag retas bara. Min madskippare är supergullig. Okej. Okay. Din helt plötsligt. Jag vill sitta upp på min häst. Ja. Shit, vad här var folk. Ja. Tänk att när jag nästan missade min perfekta häst för att jag inte kunde se för billigt smuts. Det har bestämt. Calm down, girl! Så. Oj, vad händer? Ja, men du hoppade. Jag har inte ens klickat på mig. Jaha. Ja, fortsätt. Det var mig. Jag trodde det var någon annan du fick prisväl på. Nej. Det har bestämt. Man hade rätt på nu för mig. Det är dags att avsluta affären. Jag ska inte rida henne innan vi avslutar affären. Det är hon är jättejobbig. Ja. Okej, okay, Kirsti. Jag har mitt checkhäfte. Bara pappersarbetet så jag kan göra det officiellt. Jag har inte förstört ett lyckligt slut, men det här är ett stort åtagande. Även om det bara är formalitet, tycker inte du att du ska ta en ritur med en bönskipper och se till att förbindelsen du känner finns kvar i sadeln? Som en första dejt? Ja, om det går bra för dig, Maddy. Ja! Åh, snygga bilder. Snyggt här brak. Ja. Jag tar som ett ja. Så Ove och Linda, vill ni följa med? Jag vill testa några hopp i hagen i närheten. Men vi har ju inget val, vi har ju följa med hela tiden ändå. Men jättesnyggt schabrak och benlinne. Det håller jag med om. Ja, hon kommer ju köpa den här stället för att det, hennes utrustning passar ju hennes tröja. Jo. Men diggar det verkligen? Ja, det var snyggt. Jag gillar dock inte, jag vet inte, sådär och trendset så som det vi fick i julkalendern. Ja, det är ju gammalt. Mm. Ja, men det är från julkalendern. Detta förra året. Mm. Men bendindorna och... Hon har en sång, en dröm, en viskning. Jag gillar när de här rutorna kommer upp så här. Jag klipper viskning. Men ju, jag gillar benlindor. Jag och Linda har diskuterat att det behövs fler benlindor som, ja, som de Emma har, som de jag har, typ. Som inte bara ser ut som att ha trätt en strumpa överför hovarna. Benskydd. Ja, fast benlindor blir det ju också. Benlindor är lindor, benskydd är ju... Jo, fast mina är ju typ lindor. Mina har inte det hårda skyddet. Det beror på hur man säger det. Alltså dina ser ut som benskydd för att man har det märket. Okej, okay. Guess it's each to their own. Hon bär på mig på det sätt som alla tjejer vill bli burna av en häst. Okej. Okay. Det där var... Vad säger man, inte rasistiskt, men... För att alla tjejer, det finns killar som rider också. Ja, jag förstår vad du menar. Hon kanske vill ha min Mustang. Ja. Vi byter häst, Emma. Du kan få min Mustang så får jag din chin-chin. Jag kan inte hoppa. Nu kunde jag. Det kan jag. Gud vad långt bort vi ska. Vi ska till ridbanan. Så ligger här i närheten bara. Mm, 25 minuter säger man. Det är inte så att vi är full fräsare heller. Nej. Vad här är det fulligt? Undrar om det kommer en tävling här. Ja, man hoppas ju det. Jo, men i och med att hon ska in och hoppa här. Tänker jag. Måste vi springa med henne? Åh. Oj! Oj. Här kommer hoppet. Oj! Oj, min häst vägrade, okej. Okay. Jag gillar att hon släpper tyglarna när hon hoppar. Ja. Bra balans. Mm. Helt out of the blue. Är det för det? Ja. Det är bara det min häst. Ja. Jag vill inte att den här ridturen ska ta slut, men vi kanske borde göra och vända. Ska vi rida tillbaka tillsammans, Linda och Zoe? Helst inte, för du rider så långsamt. Oj, plötsligt. Okej. Okay. Så hur var eran ritur? Som en saga, Kirsti. Ingen flicka och häst har någonsin delat det som Maddy och jag har. Jösses.
Hon passar dig, Linda. Jösses. Ni har samma attityd alltså. Vi var ganska fantastiska, Madu och jag, eller hur? Jag avundar dig som får bevittna miraklet då två själar finner varandra mot alla odds. Suck. Jag tänker på mina hästar och mitt stall och så. Ja. Okej, nu är det definitivt dags att signera papporna och ta Maddy till mitt stall. Har du ett eget stall? Oj. Vänta! Igen, Sonja. Vad är det nu då? När du köper en häst så bör du se till att hon har undersökts av en veterinär och en hovslagare. Inte för att jag inte litar på Kirsti, men du vet, det är köparens ansvar. Hon har rätt, Emma. Vi borde göra det på det rätt sätt. På ett rätt sätt. Helt öppet. Köparens ansvar är alltid ett gott ord. Det gör väl det då. I köpmannens namn. Zoe, Linda. Hoppas inte ha något möte att ta med mig på en sista retur. Vänta på mig, Maddy. Basta. Överlev. Oavsett hur lång tid det tar, oavsett hur långt vi måste rida, så ska jag hitta tillbaka till dig. Vi tar god hand om henne. Bara gå till din veterinär och hovslagare. Då ska vi till Dundel och Morland. Här kan jag ringa hem! Ja. Men ska vi inte ha något här också? Eller det bara var... Jag vet inte om det är för att vi ska tillbaka. Okay. Jag ringer till Dundel i alla fall. Tessa, är det en veterinär Dundel, men det är väl hon veterinär som hjälpte oss att komma hit? Ja, jag antar det. Frågan är om man vill ha en sån thumbnail-penna nu. Ja, that's true. Fast det är svårt för att få ihop en tillsammans. Ja, det så tar vi inte en tillsammans. Nej, måste ju inte vara det heller. Nej, fan! Jag sprang! Ja, jag missade. Var det du som var henne eller var det jag? Det var nu du, va? Vem var vad? Det kan det få vara. Ja, men pratar inte med veterinären eller vad gör du? Jo, men ingen har ju varit henne än, eller va? Jo, vi har ju gjort... Ja, men det var ju skitlänge sen. Jaja, kör du eftersom jag får vara hemma ändå också. Vill att jag ska undersöka en häst på Byggs Glankård? Inga problem. Jag beger mig dit så fort jag är klar med den här patienten. Glad att det är dagen efter. Nej. Nej. Ja, bra, hon sitter kvar. Mm, men jag tänkte att jag vill nu ta en bild i Morland med henne. Jag undrar om du kanske ska rida bredvid mig här alltså. Men kommer inte hoppa och grejer. Nej. Om du tar kort galopp. Vilken är det? Röd, orange. Bra. Så, jag rider bara. Ja, nu får ni vara med på thumbnails också. Ja, hur vi gör det. Fast så har ni fått vara innan. Jag satt Emmas skugga i ett hål i huvudet. Va? Ja, om du tar hennes skugga. Hennes hår har inga skuggor. Så det ser som ett hål i huvudet på henne bara. Så tar jag min thumbnail i Morland. Ja, så. Jag är klar. Så där, och jag tar i Morland. Så här brukar vi göra att vi tar på olika ställen. Morland. Men jag tänker att innan vi springer dit så vill jag ta en bild in case att vi blir transporterade tillbaka sen. Vad sa du? Jag vill ta en bild innan vi springer, som vi inte springer till Konrad direkt. Eller, ja, vi kan ju rida på vägen, så ta en bild på vägen dit. Om du orangear dig. Orangear mig? Ja, kort galopp alltså. Bara fortsätt. Orangear mig, vad är det? Orangear, sa jag. Följ vägen. Oj. Och stopp. Orangear, vad är orangear mig? Orangear, sa jag. Vad är orangear? Orangear. Orange, som en färg. Jaha, orange. Dialekter. Skåne versus var Linda nu är ifrån land. Vet inte vart det är ifrån. Ja, men allt norr om Skåne är Norrland. Du tog upp chatten där, det var inte bra. Åh, oh, smart du är. Vad bra att ingen hade skrivit den då. Nu är ni bara undrar vad vi håller på med. Det brukar bli så här när vi är i kaos. Ja, det blir ett extra här.
Så där har jag 25 bilder, ja, för att never know. Så, då kör vi. Så ni letar efter en hoslagare som kan undersöka er häst? Oj, vänta, hallå. Sådär. Ja, du kan fläsa igen, jag var inte ens framme hos honom. Nej, det skulle vara en ära, fröken Emma. Jag ska bara hämta min väska, så möts vi på Island. Så jag skulle bara hämta... Det var det, nu åter vi till missfall. Jag saknar redan min lilla mudskipper. Har ni ingen mobiltelefon? Alla hur? Och hör ni något i bakgrunden så is my lassambo hemma. Jag tänkte säga någon som knäpper en dricka. Men vad han öppnar en energy dricka. Hörs det så tydligt? Alltså. Ja, då hör ni ju det i videon också. Mm. Det verkar som att... Nej, men du förväntar jag inte dig. Uh-huh. Som ni hör en manlig röst, är det inte jag eller Linda som är med. Nej, nej, nej. Det verkar som att våra experter har kommit. Välkomna till gården. Jag visste inte att ni gjorde ett hembesök, Conrad. Jo, för en vän till Linda och Zoe. Blink, blink. Vad säger du, doktor Eiren? Einar, tänkte jag säga. Ein. Hon är lite underviktig och det finns mycket sunna där. Mer än en tjukdjur brukar ha. Jag tror din mallskipper har binickemask. Binickemask. Aldrig hört. Binickemask. Jag antar att jag kan förvisa dig. Om det är en del av den hon är så får jag acceptera det. Eller hur? Ja, men vad håller han på om? Eller så kan jag bara ge dig lite maskmedel. Det är inte så svårt att behandla. Kul! Och vi ser masten. Hur ser hennes hovar ut? Vid Aideen. Din tjej här skulle ha undersökt för länge sedan. Hon saknar en sko och det andra har suttit på för länge. Hovarna är lite torra, vilket leder till lite sprickor. Jag kan behöva reparera den högra bakhoven där en del av väggen har brutits av. Det är enkelt att fixa med lite keratin. Hör på Emma, det här är en bra häst. Men det krävs lite extra arbete från dig för att hjälpa henne att nå sin fulla friska potential. Och en del av det ansvaret är att ha regelbunden besök hos huslagaren. Ring mig om du undrar något. Alltså sen tänker jag så här, kunde de inte redan ha förutspått detta om det var en häst de har hittat och tagit in? Ja, alltså de måste ju berätta för henne. Alltså, ja. Hon berättar väl för dem liksom att ja, den här hästen har vi räddat. Så att de vet om att den inte mår så. Så det är klart att den inte mår så bra. Nej, men de var ju inte med när hon sa det. Jaha. Nej, nej. Men jag tänker Emma och dem. För att hon vill ju bara köpa och ta den. Ja. Men en häst som har tagit in någonstans borde man inte bara så här fatta logiskt att jag behöver jaha, kolla hundra hästar. Ja. Ja. Nej, men hon Emma låter inte så direkt jättekunnig om jag säger så. Hon borde kanske inte köpa den här, så kanske borde bara kanske börja med en medryttare eller någonting. Jag vet inte. Typ. Ja, nu vet du vad du har framför dig. Vill ni fortfarande fortsätta, Emma? Skojar du? Jag älskar henne mer än någonsin. Med masker och allt. Wee! Jag tar samma som henne. Va? Ja, alltså hon är wee! Alltså jag tar samma som henne. Alltså, ja, fattar du? I guess, okay. Antar jag. Whatever. Mask, manikyr, att adoptera en räddningshäst är lite mer komplicerat än jag insåg. Men då är jag kanske... Men då kanske där... Va? Men då kanske där våra brister som gör oss så perfekta för varandra. Jag kan inte prata. Jaha, nu är det dags. Jag är redo att ta steget och köpa min allra första häst. Oh, vi får en sadelväska. Sonja, Linda och Zoe. Kan ni ju två, tre vara våra vittnen? Är det verkligen nödvändigt nära? Det vore nära. Visst, varför inte? Vill du, Emma, ta denna häst? Ska ni gifta er eller? Ja! Jag tar dig, smuts eller ren. Jag tar dig med din käcka lunk och märkliga gnäggande. Jag tar dig med dina maskar och spruckna hovar och alla äckliga grejer som väntar. Jag älskar dig, Matska. Åh, oh, jag älskar lyckligt slut. Shut up. Sökandet efter en självsprände har varit ett riktigt berg- och dalbana, men att hitta en häst som Muddy var värt allt. Tack för att du fanns där för mig hela vägen, Linda och Zoe. Ni får vara min andra pilot när ni vill. Tackar.
En sadelväska. Den är en liten vårig. Väldigt grön. Och... med en blomma på. Ja, liljekonvalj. När vi höll på innan videon så höll vi på att leta häst och outfit och grejer. Och jag tror vi har ett chabrak i samma mönster. Ja, det tror jag med. För att jag tror vi fick det i antingen påsk eller Fortuna festivalen förra året. Jag tror att det var påsk. Men ja, det var det uppdraget. Men sen, förutom det där som kom, så har det även kommit två nya föl. Precis, ni minns de här fölen vi visade förra veckan. Ja, precis. För förra veckans uppdatering var att man skulle rita upp ston som skulle föda föl. Och då var det fyra styckna och nu har det kommit två till. Och vi precis. Hade tänkt att visa er dessa föl. Ja, vi kommer inte ta hand om dem eller så, utan vi rider bara dit och visar att här är fölen. Ja, så att ifall ni inte vill veta vart fölen finns och sånt där, så är det ju bara att skippa denna del. Men nu vet ni i alla fall att vi ska visa er dessa två föl. Yes, Linda försvinner jättemycket just nu, men vad var det vi skulle först? Vi kan börja med stallet, Gyllenbladet. Ja. För där är nummer ett, föl nummer ett. Nummer två. Och som Linda sa, eftersom hon försvann så upprepar jag det bara ifall man inte hör det i min video sen. Att vill ni inte veta vad de är så titta inte. Nej, men nu vet de ju att fölet det här. Men skitsamma. Nu vet de ju att fölet det här. Vart är utropstecknet? Aj. Var det inte här? Var det inte Gyllenblad? Jo. Linda luras. Nej, för de skrev. BRB! Be right back. Sådär, då är vi tillbaka. Vi hade rätt ställe, men det är bara det att vi fick höra att detta föl buggar, nämligen. Ja. Så han ska vara ett föl i paddocken här. Oh, men du, titta här, vänta. Jag vet inte om ni såg det på min skärm nu, men när jag håller mus här ser han att jag får där. Så. Ni ser, jag tänker att... Ja, men man kan, jag kan inte klicka. Ja, jag tänkte att jag ska testa att gå och klicka. Ja, okej. Okay. I alla fall, ni ser att det ska vara här. Ja. Jag antar att man får logga in ut och hålla på. Precis. Här är i alla fall ett föl. Ja. Om vi inte ser den. Nästa ska vara vid paddockön. Yes. Och den ska inte vara någon bugg på. Vad jag vet. Ska se så jag hittar där. Så alltså är en i gård som ni ser också från den där, men jag vet inte, får ni inte fram den får ni väl testa att logga in och ut. Jag och Linda har liksom inte hunnit testa själv, i och med att vi bara skulle visa snabbt, vi tänkte liksom inte göra något långdraget av det. Nej, sen verkar ju som flera problem, så det kanske är så att man får kontakta SSO så. Vet du vad jag märkte? Nej. Mark och Linda. Nej, ja, oh, nej, det var inte. Vadå? Nej, alltså det såg ut som en NPC, men det var en spelare. Jaha. Det såg jättemärkligt ut, jag bara, vem är du? Vad var det nu då att hitta? Här var det folk, här är det nog ett föl. Jajamän! En klidde! En klidde, såklart. Hade du tänkt att ta fram fölet också? Ja, just det, ja, jag tar fram fölet. Ja, okej. Okay. Vi tar fram fölen och så får ni se dem också. Eller denna, eftersom det var ett. En liten klidde. En liten. Oj, okej. Okay. Jag misslyckas. Jag glömde att stanna. Jag vill kuta. Jag var bara till fulet. Jag märkte att när det blir grönt. Att man ändå ska vänta några sekunder. För annars blir det som det hände för mig sist. Att man får göra om liksom. Sen fast det blir grönt så måste man vänta en stund. Det kan jag tänka mig ändå. Och sen... det är men... Ja, Linda uppdaterar ju aldrig efter förra onsdagen eftersom vi inte visste hur lång tid det skulle ta oss vidare med de här fölen. Men det vi märkte är ju att det tar... Alltså det går väldigt snabbt. Du kan få dem gjorda på en dag om du vill. Ja, vi trodde att man var tvungen att alltså, vänta dagen efter, men det tog innan. Ja. Eller kort tid. Vad svart den är! Jo! Jag var ju till exempel klar med mitt föl redan dagen efter.
Så, och jag tar inte hand om fölet nu, utan det gör jag sen. Yes. När jag inte har er här kikande på mitt spel. Yes, box. Men det var ju, alltså sagt, det var bara två föl. Mm. Eller bara, bara. Ja, bara. Sen har jag för mig att jag läste att det här eventet hade hänt fölen. Man har bara 2 veckor på sig att göra dem. Jaså? De försvinner sen, tror jag, om jag läste på rätt. Så att de, om det kommer fler föl nästa vecka. Och sen är det över, eller om det försvinner nästa vecka. Jag vet inte. Tro inte på mig. Gå in och läs nyheterna. Jag bara hörde här någonstans att de här skulle försvinna på veckan. Ja, Linda kan ju inte allt 100%, utan vi ser ju vad vi läser och utgår från det. Precis. Och något som kan vara bra att komma ihåg är väl att när ni har uppnått maxnivå med de här fölen, att ni går tillbaka och pratar om hur som startar fölen i Morland. För att man får ändå 5000. 5000 nu? Nu är Star Saber schyssta. 500 shillings. Precis. Men ni får dem bara ifall ni lämnar in uppdraget. Ja, precis. Och det är liksom när man har maxat ut vad fölen tycker om en. Mm. Så det är värt att komma ihåg att gå tillbaka. För att 500 ändå 500. Precis. Yes, ja. Så var väl allt vi hade för denna veckan. Syns det alltså till. Yes, och glöm icke att tumma upp videon och lämna en kommentar. Och prenumerera och hela shoppahitet. Eller så glömmer ni det och tittar på en annan bit. Nej. Glöm allting. Nej. Nej. Så får ni som vanligt ha en bra dag. Yes, och så, ja, ha det. Ja, ha det. Bye bye.